Ja, då är vi alltså i Varbergs träningsanläggning. Alla som har bra syn ser klubbhuset loggan där nere. Den är fin. Och vi är ju faktiskt här för att intervjua Magnus Svensson. Världens bästa stålmange Svensson. Hur är det? Jo, det var bra. Det är det? Trevligt att få besök. Ja, ja, kul att vara här. Du, vi har ju fått massa frågor. Framförallt tycker folk att din klubba är intressant. Vad har du för klubba? Vilket märke spelar du med för det första? Självklart XL. Yes. Racer. Spelar jag med. Gjort i väldigt många år. Vad har du för hårdhet på skaftet? 2,3. Hårdaste. Just den här runda är specialgjorda för oss i Varberg. För den finns inte på marknaden. Okay. Jag måste ha någonting att luta mig mot när jag spelar, så att det gäller att ha torrt skaft då. Jag förstår. Megalomaniac blad, vitt, medium, vinkeln håller. Även det jag spelat med många år. Hur gör du för att hocka din klubba? För att hocka min klubba, då är det 10 liters balja med vatten som åker fram. På spisen, kokande vatten. Ner ett par minuter. Sen gäller det att försöka få till det. Det är lättare sagt än gjort, men... ja, någon gång lyckas man. Sen självklart att kyla ner den. Ja, jag har hört att ett rykte säger att du är ganska så petig vad det gäller dina klubbor och helst inte byter klubba allt för ofta. Nej, frågade min sambo så är hon inte allt för nöjd när jag råkar slå av en klubba. Då är det väldigt många timmar som läggs just på detta. Så att, ja, jag är nog en av de mest petiga kan tänka mig. Ja. Du, får vi kolla på hocken? Kan vi filma den lite kanske? Syns den här? Där ser vi. Det är alltså denna hooken som avgör alla finaler. Du har inte så mycket böj, Magnus. Inga risk för att jag åker dit på för mycket vinkel i alla fall. Nej, jag faktiskt för varje år som har gått nästan ett mindre och mindre vinkel faktiskt. När jag var junior i Latej, men mina första år i Superligan, då spelade jag med värsta skopan. Och körde bågar alla Johan Andersson och försökte hänga dit dem, dock inte med lika bra resultat som han. Okej. Okay. Sen som sagt har det blivit mindre och mindre och just nu är den uppe i, ja, den är ju knappt en centimeter än, så att det har ändrat lite med åren med att jag har ändrat spelstilen också. Så att den är helt anpassad efter hur jag spelar dagsläget. Ja, du spelar mer backhand sa du tidigare. Ja, alltså jag mycket för känslan, bollkontrollen och kunna använda både forehand och backhand och direktskott. Det är ju mer eller mindre det jag använder. Och dragskott, ja, man kan hamna vad som helst känns som. Det använder jag väldigt sällan, så att då får det bli lite på vinst och förlust. Ja, ofta har de en tendens att gå in ändå, tycker jag. Ja, blunda tid, det brukar alltid funka. Aha. Du, grepplindan. Jag har ju själv spelat ett par säsonger, och så man har ju lite koll. Det här är nästan det tjockaste jag har sett vad det gäller grepp faktiskt. Ja, den här är nog ganska unik tror jag. Ja. Har överst, inte man ser bättre så, tre linder på varandra. Och jag tror det är ett eller två lager tejp däremellan också. Som jag har för, man säger, min översta hand då. Ner till två linder, fyra lager tejp. Ja, jag trivs med det. Mm. Du hade en liten anledning till att du spelade så pass tjockt också. Ja, jag hade för, jag tror det var 3-4 år sedan, fick jag väldigt ont upp i armbågen. Och då sa vår sjukgymnast att det var tennisarmbåge. Och gav mig ett tips att testa linda på någon extra linda och se om det hjälper. Och det gjorde det ju. Och sen dess har jag köpt en så här tjock grepp. Och, ja, det medför ju ett par extra timmar där hemma när man ska fixa ordning klubborna varje säsong. Det gör det ju. Men det får man ju ta. Alltså, vi en linda börjar ju kosta lite också. Vad kan det vara, 150 spänn? Jag antar att du är sponsrad, eller? Ja, jag har ju förmånen att få mina grejer i XL då. Ja. Sen byter jag faktiskt egentligen bara den översta delen här. Okay. Nersta delen, den spelar jag med, ja, egentligen till den ramlar sönder. Översta byter jag, ja, det brukar gå några veckor innan jag byter. Men den anser jag är mest viktigt att man har grepp i den handen. Den andra är egentligen bara till för att, ja, trycka till skotten med. Yes. Vi tackar Magnus för all information om hans klubba. Ruskigt intressant. Glöm inte att titta på klubbhuset.eu.